Gunnar Lind. Som sagt att alla våra historier och status från idag är borta. Vi behöver inte säga vad har vi avslutat, vad har vi studerat. Det är förflutna. Nu, vi är här och nu. Och det här är Gunnar, ska presentera här och nu. Rädsla och kärlek. Vad handlar om? Precis. Ja, varsågod Gunnar. Tack. Ja. Jag kan berätta så här att jag kommer ifrån Kenya för 3 veckor sedan. Jag var på Kenya och så hade jag en konferens för bland annat lärare på en nystartad skola som heter Humane School. Långt upp mot Victoriasjön där i Kenya. Och jag hade en övning med lärarna som var väldigt fin och som slog väldigt bra ut och vart uppskattad. Så jag tänker köra den med er också. En liten presentation utav oss själva på ett sätt, men på ett väldigt annorlunda sätt. För många gånger så definierar vi oss genom vår historia. Men vilka är vi här och nu i det ögonblicket när vi liksom sitter här? Det är det som det kommer att handla lite om. Och då har jag undrar om ni kan se här, annars kan jag läsa också. Jag har skrivit upp 5 stycken frågor. Ni har fått, var och en har fått ett häfte som ni kan ha med er under den här dagen och skriva och notera i och så vidare. Och då är 5 stycken frågor som handlar om mig själv, min familj, mitt lokalsamhälle, mitt land och världen. Och då handlar det här om grundläggande behov. Och grundläggande behov, ni kan ta upp vad ni vill, det som ni känner är viktigt. Först och främst är det självklart att alla behöver liksom ha mat och kläder och tak över huvudet. Men vi behöver ju också många psykologiska behov. Vi behöver vänner, vi behöver kamrater, vi behöver stöd, vi behöver allting. Ni behöver inte skriva mycket, men det som ni känner liksom att det här är essentiellt, det här är liksom någonting viktigt. Så fråga nummer 1, vad är mina, alltså var och en av er, era personliga grundläggande behov som ni upplever i världen? Och sen på fråga nummer 2, vad är min familj eller den krets av människor jag har runt omkring mig? Vad känns viktigt i den gruppen? På nummer 3, mitt lokalsamhälle. Vad för slags lokalsamhälle vill jag leva i? Det behöver inte vara långa ord. Ta gärna bara lite nyckelord eller lite det som spontant kommer upp inom er. Va? Och det sista är, vad är mitt land? Vad är det för ett slags land jag vill leva i? Och sen, vad är världen? Vad finns det för grundläggande behov i världen? Vad för att världen ska kunna fungera och så vidare. Och ni, som ni ser, man kan ju ha hur många liksom svar som helst. Men det viktiga, det som liksom klingar viktigt för er, att det skriver ni upp. Och sen när ni har svarat på de här 5 frågorna så kommer vi gå runt, fråga en i taget liksom i kretsen. Och sen får ni berätta, vad har jag svarat på den frågan. Det här är sådana här väldigt allmän mänskliga saker och den här konferensen vi hade i Kenya, den handlade om liksom att hur får vi ihop en värld med så många olika människor att fungera tillsammans? Vad kan vi hitta för gemensamma saker som är viktiga för oss alla människor? Men känn er det finns inga rätt och fel i svaren här, utan det var vad ni själva uppfattar som viktigt. Då kan vi börja svara på fråga nummer 1. Är någon som vill börja eller ska vi gå i ring? Hur tycker ni? Jag kan börja. Okej. Då svarar jag bara på fråga nummer 1 och sen får alla svara på fråga nummer 1. Sen går vi till fråga nummer 2, sen går vi. Så då får ni känna och lyssna liksom vad ni har svarat gemensamt. Så det är min grundläggande behov. Det känns att jag vill helst vakna upp varje dag och leva på nytt dagen. Det är nummer 1. Jag vill inte göra samma sak
Jag försöker från alla sätt att den dagen ska vara på ett helt annat sätt. Och det är upp till mig hur jag gör en sats för den dagen. Hur jag kan förändra dag efter dag. Och sen absolut det viktigaste att jag hamnar i meditation. För då jag kan uppleva att jag minskar alla stress. Jag förenar mig inne känslor. Och min behov är också att jag får någon information eller utvecklas som självutveckling. Kanske läser någonting, se på någon video som hjälper till den dagen kanske fatta någonting nytt. Så det har jag skrivit att... På nummer 1. Ja, på nummer 1. Jättefint. Ja. Vem vill fortsätta? Vill du fortsätta eller? Ja, jag kan fortsätta. Nummer 1. Och mina grundläggande behov är att leva harmoniskt liv. Först vara harmonisk och medveten själv. Att kunna försörja mig, gå till jobbet. Samt leva rik och socialt liv. Lära mig något nytt hela tiden. Kunna utvecklas personligt. Växa som person. Bli glad och kärleksfull. Och sen höja mina vibrationer varje dag. Så det är mina grundläggande behov. Vad är mina grundläggande behov? Men egentligen jag har skrivit samma sak på alla de frågor. Jag tycker att det är att ha en bra hälsa, att ska man vara frisk, att ska vara kärlek i livet, att man ska känna sig säkert, trygg, stabil ekonomi, frihet. Kanske vissa människor behöver inte, men jag tycker att det är kanske bra. Men frihet, alla förstår på sitt sätt. Vad är frihet till person. Och ska ha också bra vänner omkring och fint miljö. Att man ska trivas och känna sig glad och positiv. Och att man ska ha möjlighet att växa personligt. Och det tycker jag till många i dagsläget det är en fråga som är aktuellt. Ja, och det är på alla frågor jag har samma svar för att jag ser inte skillnad om det är till min familj eller till andra människor. Okej, så du har samma svar på alla 5? Okej, jag förstår. Så. Då kör vi de som har nummer 2 då. Du Lina? Ja, jag kan lägga till bara det också. Det är mycket som samma sak som på första, men familjen som samarbete och de ska känna frid och ingen ro hemma. Det är viktigt att alla i familjen kan samarbeta på fint sätt och förstår och hjälpas åt. Så, och det, jag tror mycket det beror från föräldrar. Om de föräldrar sprider det här kärlek och kloka självutvecklas, då av sig själv hemma det blir fint och lugn och ro. Så, och att peppa på att barnen också ska gå på självutveckling. De visar den här exempel, föräldrarna som visar det här. Om jag blir intresserad, vara kreativ, måla någonting och jag påverkar mina barn, då barnen också får den här grunden. Okej, då blir min pappa och mamma gjorde det. Och då är det jättefint intryck i familjen. Börja sätta den frön, tycker jag. Tack. Och jag har skrivit att det är viktigt för mig att vi ska hjälpa varandra vid behov, familjemedlemmar. Ge respekt och kärlek till varandra, omsorg. Träffas ofta, prata med varandra. Och det ska bli balans vid umgänget. De ska respektera mina behov och jag respekterar deras behov. Att de respekterar mina intressen till exempel. Och jag respekterar deras intressen. Det som är skrivet. Jag hade skrivit kort att som familjens grundläggande behov är ett samleva i harmoni, konfliktlöst. Så det inte blir aggression, utan även om det blir kanske någon konflikt, men i mindre skala, och det ska vara konstruktivt.
Fint. Och du hade samma på alla, ja? Ja. Då är det tillbaks till Lina igen då. Ja, samhällets grundläggande behov. Jag tycker att det skulle vara fint om samhället kunde ge den här möjligheten för varje familj, för varje människa. Känns det här behovet att man är inte inramad att behöva pengar och för att man måste betala skulder. Ja, samhället kunde hjälpas åt att ge mer fri för människor att välja var man vill bo. Om du... Jag tycker att det här land som du trivs med är det här land. Så jag vill inte dela det här som jag kom från Litauen eller jag bor här i Sverige. Jag tycker var någonstans jag befinner mig, att jag är trygg, det är mitt land. Det är absolut som ger mig kreativitet, som jag blir som människa uppfylld med glädje och kärlek. Det här kan vara mitt land. Jag kommer till Bali eller någon annat land, Tanzania eller Sverige. Det landet jag kan uppleva ger mig krafter, så det kan kallas mitt land också. Så jag kan ha många land. Ja, men det är jättefint. Det är precis som min pojke Jerry. Han fyller 20 här nu i sommar. Han är också likadant. Min fru, hon förstår inte hur han fungerar, men det spelar ingen roll var i världen han är eller i vilket sammanhang eller någonting, så känner att han trivs så är jag där hemma. Det är precis den här känslan som du sa, och den bär han med sig var han är liksom. Där han trivs är han hemma. För mig är det att bli bra medborgare i första hand. Bidra till demokrati, hjälpa andra människor. Som landet tänkte jag statens behov. Statens behov, eller snarare plikt i mina ögon, det är att skydda och stödja sina medborgare. Och förutsätta att medborgare gör som i nummer 3 här, att de utvecklas dynamiskt och konfliktfritt. Så det enda som staten behöver göra, det är att skydda oss och stödja oss. Ja, tycker jag. Fint. Lina, vad säger du om världen då? Världen är i mig själv. Nej, jag tycker det är sant. Det är allt som ligger i mig. Det är bara som jag öppnar mina ögon av världen här. Så mår jag bra inuti, då jag mår bra där. Mitt värde är framför mig. Och alla mina personliga behov, det kan vara som världen behöver. Ja, det är en jättestor fråga. Jag kan inte svara så mycket. Filosofi ligger i den. Intressant fråga. Oj, det är stor. Ja. Jag behöver världen behöver mig. Så vi tillhör jättemycket. Alla de här ämnena nästan som kopplas jättemycket med varandra. Det är så. Tack. Jag har skrivit för mig att tänka globalt. Mänskliga rättigheter också. Att man ska respektera andra. Och känna gemenskap med andra människor på jorden. Ja, det är fint och det är viktigt, och därför är det också viktigt med mycket sådana här, upplever jag, möten med andra kulturer. Det är först då man kan själv se vem man är. För jag brukar säga det är så, en kultur är nästan som vattnet i ett akvarium. Ja, fisken känner bara till det vattnet som den simmar i liksom, och varje land och varje kultur är som ett akvarium. Och blir man lyft från det där akvariet och nedsatt i en annan kulturmiljö som är väldigt främmande, så kommer man att lära sig mycket. Man kan lära alltid från andra kulturer också. Vad sa du? Man kan lära sig alltid någon. Absolut. Så det har jag tänkt, och min fru också, mycket med våra barn. Och vi har 2 barn då, en tjej som är 16 och en kille som är 20. Att de är uppvuxna med 2 kulturer. Och alla kulturer har ju sina fina bitar, och alla kulturer har sina mindre fina saker som kanske hämmar utveckling och människor och alltihop.
att vara uppväxt med 2 kulturer gör att då kan de skapa en helt ny kultur. En tredje kultur som är en blandning utav de positiva bitarna ur 2 världar. Liksom. Jag var i världens grundläggande behov. Då skrev jag kort, fred, kärlek och rock'n'roll. Ja, det är bra. Ja, vad fint. Hörrni, nu ska vi gå in i Linas rum och så ska vi ha en övning till. Någonting som jag har lärt mig under alla år jag jobbar i Tanzania med 6 stycken folkhögskolor som utvecklingsrådgivare i 4 år och jobbar mycket med människor och så. Och jag har förstått det här att när man har seminarier och möten och man lär sig saker och så vidare så ska man inte bara liksom sitta i timmar och bara lyssna med sina öron. Utan det som kommer in i öronen det måste liksom sjunka ner i hjärtat och komma ut i händerna och bli någonting skapat liksom. Så därför älskar jag att blanda så att säga samtal med saker som deltagarna får göra med sina händer. Så det är liksom mitt sätt att jobba. Spännande. Så nu ska ni få gå in till Lina i det lilla rummet där. Och lämna papperna här för vi kommer att komma tillbaka hit senare. Och där inne behöver ni inga papper nu. Så ska vi jobba lite vidare här. Vi har ju tittat på de här frågorna som ni har fått svara på. Många fina synpunkter liksom ni har kommit med och så vidare. Men sen så handlar det liksom om att få ihop pusslet med alla bitar. Va? Och då ska vi ha en riktigt konkret övning här. Det här är någonting som har följt mig under flera år i Tanzania. Jag har suttit med så många grupper, alltifrån rektorer och elever och jag vet inte allt och alla på så många kurser och seminarier. Innan jag åkte till Tanzania och jobbade där så råkade jag hitta ett jättespännande pussel som är alltså ett rymdfoto utav jorden utifrån. Om ni tänker att ni står på månen och sen tar ni ett kort på jorden, hur den ser ut på håll. Och det här pusslet är en bild av det. Och nu är det så här att alla ni är en del av världen allihopa. Var och en av er har en pusselbit i världen. Utan er pusselbit är ju världen inte fullkomlig, eller hur? Så nu ska ni få lägga det här pusslet tillsammans. Det blir er övning, va? Och var beredda på att det kommer att ta en stund. Nu häller jag ut pusslet här. Jättefint bord här. Ni kan sitta där och pussla vid. Nu har ni en utmaning. Det är att bygga ihop världen. Världen är ibland, om vi tänker att var och en av oss människor har en egen pusselbit som vi kan bidra med till världen på många olika sätt. Va? Men många gånger blir vi ganska förvirrade när vi liksom tittar på vår egen pusselbit. Att tittar man bara på den så ser man inte riktigt vad det betyder. Va? Man ser inte liksom var sin egen pusselbit alltid hör hemma heller. Va? Så att om ni tänker så här att den här första övningen vi hade i det andra rummet, då zoomade vi in i oss själva. Vi zoomade in och liksom kände vad känner vi nu, var står vi nu och så vidare i alla de här olika frågorna. Nu liksom zoomar vi ut. Nu ställer vi oss på månen och tittar på hela världen på avstånd. Liksom. Att den här världen behöver hänga ihop. Och alla behöver ha sina bitar med. Okej, vi rullar vidare. Vi har en pusselbit kvar på pusslet där som ni såg när ni la den. Och den biten ska vi prata lite om på slutet här. Så vi lämnar den lite åt sidan nu, pusslet. Och sen tänker jag att vi ska bli lite konkreta nu kanske. När vi hade vår första övning här. Ni skrev vad om alla de här 5 frågorna i era svar och så vidare. Va? Och hur ni såg på olika saker och så vidare. Sen när man kommer in liksom i konkreta situationer, liksom, hur hanterar vi allting då och så vidare. Här har jag
satt upp 5 stycken rutor. Och det här är sådana här allmänmänskliga grundbehov verkligen. Högst upp där till vänster att känna att man har kontroll över sitt öde. Känna självständighet eller frihet. Känna trygghet. Kunna känna behov av att lyckas. Behov av att märkas eller att bli sedd. Och sen som ni ser så har jag skrivit plus under de här blå rutorna och sen har jag skrivit precis samma text här under och så ligger det ett minus där. Och om nu de här så att säga 5 olika rutorna människor önskar att uppnå de här sakerna så kan man ju uppnå det på 2 olika sätt. Beroende på vilket, om jag använder ordet, operativsystem vi har i hjärnan. Är vårt operativsystem, är det rädsla eller är det kärlek? Och då kan jag bara skriva det under här. Så. Om vi tar det här centrala här, liksom behovet av trygghet. Hur kan man uppnå trygghet på ett positivt sätt? Nu ställer jag en fråga här så får kontra motsatsen. Hur kan jag uppnå trygghet på ett sätt som blir negativt för min omgivning eller för världen eller mina medmänniskor? Förstår ni frågan? Beroende på om jag har det här operativsystemet. Jag kan ta ett exempel själv på det första och sen kan ni få öva på de andra. Om jag söker trygghet och mitt operativsystem är rädsla, vad gör jag då? Då slår jag ihjäl allting som hotar mig. Eller förstör allting som skrämmer mig eller gör mig rädd eller hotar eller sätter ut taggarna eller vad som helst. Va? Och då blir min effekt liksom destruktiv på världen och på omgivningen. Men om operativsystemet är kärlek istället. Jag kan ju fortfarande ha liksom rädslan kvar då för trygghet. Men då måste jag liksom kunna titta på rädslan. Vad är det egentligen som jag är rädd för? Och när jag liksom har identifierat det liksom och tagit av, för det så att säga, rädslan är bara som en mask som jag har satt ovanpå en energi. Rädsla är ju liksom en energi egentligen och sen sätter jag en kostym på den beroende på om jag väljer rädsla eller om jag väljer kärlek. Om man ger mig en liten bild utav det hela. Om man har operativsystemrädsla och att känna sig trygg, många som är instängda hemma, umgås inte med någon, går inte någonstans, eller hur? Eller så. Men om till exempel man har kärlek, då ändå man träffas med kanske sådana smågrupper, som till exempel vi gör nu, eller hur? Ja, precis. Exakt. Ja. Ja, men du har förstått det 100%. 100% rätt. Absolut. Så vad jag menar är att när vi liksom reagerar på någonting, vad det än är med rädsla eller någonting, så ska vi fråga vad är det för operativsystem som jag har påkopplat här nu? Och så fort rädslan kommer upp, jag menar, då vet vi att vi är i det. Okej, vi ska inte köra bort den känslan. Låt rädslan finnas där, men ställ den på bordet. Och är den för läskig att titta på själv, titta på den med några vänner eller några kompisar eller några. Titta på den från olika håll på den här rädslan. Alltså det här är bara rent konkreta saker som vi kan använda oss av i livet när alla de här sakerna dyker upp. För de kommer ju dyka upp. Nu tog vi det här som ett exempel. Sen har vi det här att kontroll över sitt öde. Att känna att jag har ingen kontroll över mitt liv överhuvudtaget. Liksom. Ja, för mig är det jätteviktigt att ha kontroll. Och det är typ att man lever mest med hjärnan. Det är min personlighet. Och då för mig är det jätteviktigt att ha kontroll på allt. Men man förstår under tiden att det går inte att kontrollera allting som det ändå ibland det går att iväg. Man får panik. Alltså, det var en underbar beskrivning, verkligen. Det går inte att ha kontroll. Nej, precis va? Ja, men man försöker ändå.
Men i dagsläget man kan inte kontrollera, även man hade kontroll på sitt liv. Nej. Jo, en dag det har plötsligt ändras allt. Och då man, oj, vad händer nu? Så vad ska man kontrollera nu? Ja, eller hur? Inte så mycket som man tycker. Jag vet inte om du... Nej, det hade jag kanske inte... Du kanske inte såg det, eller jag hade kanske inte det. När du var nere i Trosa med Lina, Ja. så bland alla mina konstverk och grejer så hade jag en ratt. Mm. Jag vet inte om du såg den kanske? Ja, En sån här som en träratt, en sån här gammal båtratt. Ja. Och sen på den ratten så står det så här kontroll. Mm. Och sen sitter en handboja fast i den där ratten. Så om ni tänker att ni har en ratt och på den sitter det fast ena länken på en handboja och den andra sätter på dig själv. Så att när du går runt så har du alltid kontrollratten med dig och du kan aldrig släppa den vart du än går. Liksom, va? Så det är ju ett litet exempel på det där med kontroll. Att våga släppa. Och jag själv brukar ofta försöka göra så där om jag hamnar i någon situation. Och då säger jag bara till universum, om jag gör mitt på bästa sätt så får universum, eller karmiska rådet, jag brukar skoja och säga, få ta hand om den andra delen. Liksom. För det går inte att ha kontroll på allting. Men då man har i operativsystem den rädsla, Ja. då man vet inte om man släpper kontroll, vad händer då? Ja. Mm. Ja. Det är ju bara Jerry och jag, vi brukar alltid skoja för att när han var liten, min son, han är född i Tanzania på Mount Kilimanjaro, är han född på ett missionssjukhus där. Och när han var 8 månader gammal så fick han riktigt svår malaria liksom. Riktigt svår, så han låg liksom på intensivvård liksom, och de la in dropp liksom. De kunde inte hitta ådrorna liksom, för de hade liksom krypit in i kroppen, så de fick sätta raka huvudet på honom och sätta in liksom droppkanyl liksom i huvudet i sådana blodådror. Och för att ge honom malariamedicin, för annars skulle han dö. Hade han inte fått malariamedicin, då har han dött. Och så fick jag och min fru sitta liksom ett dygn där och hålla i hans händer medan han skrek och ville ta bort den där hela tiden. Liksom, va? Och att se sina barn och känna liksom att det här har jag ingen kontroll över. Nu är det gudarna som bestämmer om han lever eller han dör. Liksom, va? Men det där har liksom sen längre fram i livet när han växte upp och så vidare, så har vi skoja och vi ser liksom det positiva i det där. Och det brukar vi alltid säga så här om han ska göra någonting. Och min fru var liksom orolig och så där. Då sa Jerry och jag till morsan så här. Ja, men, mamma, var inte rädd för någonting som händer, sa Jerry. Liksom. Det värsta som händer, det är att jag dör. Och det höll jag ju på att göra en gång förut, men jag överlevde. Förstår ni? Så att liksom, om man har gått igenom en sån här riktigt farlig situation och ändå överlevt, då känner man att det kanske finns någon kraft eller makt eller vad man än är liksom, som ser till att vi dör inte förrän kontraktet är avslutat ungefär i den här världen, om jag säger så. Den enda garanti vi har, alltså, när vi kommer till det här livet, från den minut vi föds, så att då vet vi en dag ska vi dö. Spelar ingen roll om vi är kejsare eller kung eller president eller vad vi är. Alla dör. Ja, men vad då liksom? Ta vara på livet, lev livet, ta vara på livet, gör det bästa, njut av livet, dela med dig till andra liksom. Lev! Och sen är det ju så också att den mesta av rädsla är ju liksom faktiskt, som man säger, psykologisk rädsla. För om vi, som vi sitter nu i det här rummet här, vi alla liksom, har vi någonting att vara rädd för här och just nu? Är det någonting som hotar oss just här och nu? Eller hur? Det är okej liksom. Men sen kan liksom tankarna dra iväg, eller imorgon, eller man får corona, eller om det händer och då händer och det och det. Och då är vi ju inte här, då är vi ju liksom i någon annan framtid som ännu inte har kommit. Men däremot om det skulle rusa in ett lejon här liksom och försöka attackera, då kanske vore bra att gömma sig. Och det är ju en annan slags rädsla liksom, som är en rejäl, konkret i nuet. Precis. Så att sen har vi de här andra, det var kontroll över ödet. Sen har vi självständighet eller frihet liksom, va?
Och det är återigen liksom vad väljer jag för operativsystem liksom. Eller här behov av att lyckas. Eller behov av att märkas. Och någonstans det här att behov av att märkas eller behov av att bli sedd. Det är ju verkligen bokstavligen en slags energi om man säger så. Som liksom ger oss näring. Om vi blir sedda och uppskattade då känner vi nästan någon slags själslig näring. På samma sätt som när vi är hungriga och liksom äter mat va? Det är som man brukar säga då man har inte kärlek till sig själv. För att man vill få bekräftelse från någon andra person. Därför man vill märka så att någon som ska se och säga du är duktig, du är så. För att man tycker inte själv att oj, gjorde det så men det är ingen speciell. Och då man väntar till någon annan. Det är därför man vill märka så att jag gjorde någonting och det är någon annan som ska acceptera det. Ja. Eller hur? Och då liksom fråga om kärlek till sig själv. Jag hörde en jättebra grej. Jag tror jag skickade den till dig Lina för några halvår sedan. Det var den där Sadhguru som sa. Han sa så här: forget about Facebook, get a big like from the universe instead. Att glöm bort Facebook liksom. För någonstans är det så här, precis som du säger, att vi har sånt stort behov av att människor ska bekräfta oss, att vi är bra, att vi är duktiga, att vi är omtyckta och alltihop det där. Men någonstans, om du gör ditt bästa och lever livet, så kommer omständigheterna och universum bekräfta att du är på rätt väg. Du märker liksom att du följer energiströmmen i ditt liv, liksom att du vägleds i situationer. Och det är liksom mer än tillräcklig bekräftelse att livet själv bekräftar genom din väg du går, om dina val är gjorda av rädsla eller av kärlek. Liksom. Jag tror att vi många blir beroende av den andras bekräftelse. Ja, det blir som en drog nästan kan man säga. Det blir som en drog som vi liksom inte kan leva utan. Ja. Och det är jättemånga som jag märkte som när man skaffar en man eller kvinna. Det är varje steg de lägger på Facebook. Hur de äter, hur de kysser, var de går, vad de köper. Om man är lycklig, om man verkligen känner sig lycklig i relation, ska man verkligen dela ut sådana bilder? Jag tycker inte man behöver det. Nej, och då man har inte tid och man tänker inte alls på den. Eller? Är det så? När man verkligen känner att det är liksom... Det är självförtroende inte starkt. För man vill visa upp och få de här likes. Ja. Förstår du? Det är nutiden mycket du vet, som står på lämna en like. Ja. För vad? För att det är omtyckt. Ja. Så därför är det så viktigt att inte lägga någon värdering i det hela, men däremot att kunna se det för att kunna göra sina egna val. Vad vill jag ha för operativsystem i mig? Precis. Inte jämföra sig med dem som ligger ut och säger aj. Nej. Ska jag inte, Då kan det bli också ett andligt högmod där också. Att man tycker att jag har utvecklats mer än dem. Men alla står på sin väg. Men jag väljer min väg nu. Liksom en själv får stå för sitt. Ja. Och inte jämföra sig med andra. Ja, absolut. Utan bara dela av. De som vill ta, varsågod. Jag delar av med mig. Så de som inte vill så får... Ja, men det är okej. Ja. Eller hur? För att om jag tänker på alla de här, allt handlar om umgänge med andra. Ja, det gör det. För det där människor utvecklas genom umgänge med andra. För vi är sociala varelser. Precis. Vi hjälper varandra att utvecklas och putsa våra... Så man kan säga att världen utvecklas liksom i det mellanmänskliga fältet kan man säga ungefär så på något vis där allting möts liksom. Och sen hur vi hanterar och hur vi möter liksom. Det tycker jag är så intressant att under alla mina år när jag jobbade i Tanzania till exempel och så vidare och att i det här gamla systemet då har man liksom lärare och elev va? Och det är ungefär, bara säger sig självt att eleven fattar mindre och läraren fattar mer i det gamla. Va? Men alltså jag skulle vilja kalla mig liksom för, som vi sa i Tanzania när jag jobbar, facilitator.
heter det på engelska. Och det finns inget sån här perfekt svenskt ord att översätta till det, men den som ser till att duka upp de rekvisita som behövs på scenen för att människor ska kunna göra det de vill göra och komma fram till det de önskar. Liksom. Att man är en slags sammankopplande länk, så att säga. Och sen är det ju så att jag lär mig lika mycket som de jag pratar med också. Va? Och sen en annan sak, att det här med betyg och så vidare i ett normalt utbildningssystem. Man ska lära sig en massa saker och så får man betyg och så vidare. Va? Och sen är man klar och sen är man duktig och så vidare. Va? Men egentligen det sanna betyget är, oavsett vad du har lärt dig och om du lär någon annan, att när den människan som du lär förstår och kan använda det du lär ut, ja men då har du fått ditt betyg att du klarar av att lära ut det du har lärt dig. Och det har ju ingenting att göra med ett papper. Om man tittar man på Jesus eller Buddha eller någon, liksom, de hade ju inte några papper från ett universitet att de hade en viss PhD eller någonting sånt där. Va? För att annars så skulle de inte kunna få vara i sin värld. Det är så fint det där, tycker jag, liksom, att kunna få en bekräftelse när man lär ut någonting i något sammanhang. Att människor förstår, människor kan ta det till sig och så vidare. Va? Och då Ett sätt att märkas för det som facilitator. Ja. Så att det är det ordet jag egentligen vill använda, liksom, om man skulle sätta någon etikett på mig själv. Jag gillar inte så mycket etiketter, men att facilitator, den som ser till att... Och så lyckas du om eleven tar till sig kunskap. Precis, exakt så. Och sen spelar det inga betyg, det spelar ingen roll. Så att... har ni några mer funderingar kring... Behov att lyckas. Det här jag vill kanske lite ta upp den här. Ja. Hur varje människa kan förklara för dem vad betyder lyckas. För kanske en del människor kan vara lyckligt om han mår bra. Kanske han lider av någon sjukdom. Och han känner att lycka det här att vara frisk. Att jag kan gå och stå upp från kanske rullstol och rulla mig och gå och dansa. Det kan vara lycka. För en helt annan människa kanske lycka vara utveckling. Eller göra någon att realisera sig som en människa. För andra kan vara lycka betydelse att kanske jag kan få resa, ha mycket pengar. Så det är jättestor mening att hur människa kan upptäcka för honom vad är lycka. Så det här är jätteintressant. Behov att lyckas. På vilken nivå? Ja, eller hur? För jag menar, om man säger som att samhället har ju liksom en norm för att lyckas. Det är en trappstege då liksom. Och överst om man är president, då har man lyckats mest. Eller om man blir superkändis eller om man blir det eller det. Och blir man alkoholist på gatan, då är man i botten. Men jag menar... Nej, då har han också lyckats med det. Ja, men eller hur? Eller hur? Och jag jobbade under en period i mitt liv 7 år på Stensunds folkhögskola i Trosa. Och ni känner till lite hur folkhögskolor fungerar i Sverige. Det är ju liksom en skolform då när man kanske inte har gått färdigt gymnasiet och man kanske bara gått en grundskola, så vill man skaffa sig som vuxen liksom en vidareutbildning. Och folkskolor har ju ofta internat och alla möjliga utbildningar. Och i alla fall där jag jobbade då på Stensunds folkhögskola, där hade man en linje, då, det var flera linjer, där man utbildade behandlingsassistenter för att jobba med missbrukare, alkoholister, narkomaner och så vidare. Och det var oerhört intressant att lära känna många av de här människorna liksom, och komma nära dem. För många, de som gick till skolan, de hade ju liksom gått igenom kanske fängelsevistelse eller de hade behandlingshem då och så vidare. Och sen ville de starta ett nytt liv och kunna hjälpa andra människor genom att utbilda sig då till behandlingsassistenter själva. Va? Och de berättar ju många så här fantastiska historier och de här människorna då som hade gått igenom sitt mörker,
De hade sånt seende skulle jag vilja säga. De kunde liksom se in i andra människor, se bakom problem och göra otroliga insatser med sina medmänniskor. Liksom. Och det var en som sa det, en alkoholist också. Glöm inte bort, sa han, liksom, att alkoholister de är oerhört framgångsrika människor för att deras mål är att få tag i sprit till vilket pris som helst. Och det får de hela tiden, de lyckas med det. Så att kunna se också med humor på det man har gått igenom. Men det där som du säger, Lina, med behov att lyckas, Man lever självständigt i den här känslan. Jag vet inte om man varje dag är nöjd, är tacksam för allt. Lever det här. Så jag vet inte, det redan känns för mig att jag lyckades. Så jag lyckas den här. Jag ställer inte så mycket framåt stora planer. Att jag ska lyckas på någonting, vara där. Jag är redan här och nu. Jag kan känna mig, jag är redan lycklig. För vem jag är, vad jag gör. Jag upplever, det är min bara tanke som jag känner. Och jag kan känna starkt för mig är det här liksom att känna liksom att livsenergin är närvarande. Liksom, va? För om den inte är det, då motsatsen är att man hamnar i någon slags utmattningssyndrom. Jag har liksom ingen livsenergi, jag har ingen livsglädje, jag har ingenting sånt kvar. Va? Men att känna det där att livet det finns och det liksom är närvarande. Jag har ett väldigt brett begrepp som det står här, behov att lyckas. Men om vi kan spetsa till det. Ja, gör det. Gör det med exempel. Och föreställ er att ni dör om några minuter. Och titta bakåt i livet och se, har jag lyckats med mitt liv? Vad skulle det innebära? Vad innebär det att lyckas med ens liv? Hur vet man att han har lyckats med sitt liv? Jag kan ju ge det bara ett personligt svar. Absolut. På den frågan. Att jag har alltid från jag var i tonåren liksom varit otroligt intresserad av ursprungskulturer och naturfolk och shamanism och alltihop det där. Och i den världen liksom så är ju det här att döden är ju ett väldigt viktigt begrepp. För utan dödens närvaro så kan inte livet vara fullt närvarande heller. Liksom, va? Och att kunna dö, om man nu pratar ur en sån här schamansk synvinkel, det är liksom att du kan känna liksom att även om du skulle dö här och nu så har jag gjort det bästa med mitt liv. Liksom, va? Så gott jag har kunnat, oavsett resultaten. Det skulle jag liksom säga är det svaret. Sen kan det ju finnas många andra svar också, men som jag skulle vilja säga. Om det kanske går 10 år i ens liv, va? Och så tittar man tillbaks på 10 år och tänker, men hur kunde jag bete mig så där liksom, va? Men då har man ju haft de här nya 10 åren på sig liksom, och lärt sig mer som man kanske inte kunde då. Så därför så kan man ju inte titta tillbaks och döma sig själv på det sättet. Och vi är bra på det, kritisera. Vi är jättebra på det. Och jag vet inte, har ni hört talas om någon gång i något sammanhang om Rudolf Steiner? Har ni gjort det? Ja. I alla fall, han var en filosof och en nydanare och han ligger ju bakom alla Waldorfskolor i världen och var en stor person på sin tid. Men han sa några ord som verkligen har fastnat hos mig, verkligen liksom, att tankarna och känslorna är för själen vad näringsämnena är för kroppen. Tankarna och känslorna är för själen vad näringsämnena är för kroppen. Alltså när vi äter mat så försöker vi ju se till att vi ska äta någon mat som... Vi lagar ju inte någon rutten mat eller någonting som är dåligt som vi vet att vi blir sjuka av, va? Utan vi ser till att, om vi inte håller på att svälta ihjäl, att vi äter någon mat som är bra. Men hur mycket tar vi hand om den mat som själen får då? När vi liksom tycker illa om oss själv, när vi värderar oss själv, när vi trycker ner oss själv, då
Då matar vi själen med giftigt. Exakt. Så är det, va? Alltså tankarna och likadant känslorna man går och bär på. Va? Och det är inget fel att det kommer negativa känslor och så vidare, men fastnar vi i dem liksom, va? Då blir de ju giftiga liksom. Va? Och har du analyserat var kommer det ifrån, den här vanan att ge sig själv negativ kritik? Och är det social skapelse eller lär man sig det i familjen som barn från föräldrar? Eller? Ja, alltså jag har ju nog kommit fram till det liksom, att det där är till största delen tror jag ett samhällsarv som har gått i arv från generation till generation till generationer, och föräldrar präglar det på barn och de präglar det på sina barn, och sen det där vandrar vidare som ett hjärntvättningsprogram, så vi hamnar i det där operativsystem rädsla liksom. Och det där svenska jantelagen, vad var det för något? Den tror jag kommer väldigt mycket ur det lutheranska, skulle jag tro, liksom det kyrkliga. Religiösa? Ja, religiösa, det tror jag. Och liksom det är viktigt att kunna plocka upp de här sakerna och titta på vad är det, vad som står bakom, har det här uppstått? Är det här någonting som jag vill ge näring till liksom? Eller det här kan jag lägga i komposten liksom? Så det där kontroll över sitt öde? Ja, det kan man inte ha. Det kan Inte som person. Det kan innebära så mycket som leva sitt eget liv. Ja. Att vissa människor, eller kanske vi också då och då, lever andras liv. Ja, väldigt mycket tror jag. Så går efter... Alltså, att vara till lags liksom. Alltså, jag upplevde det väldigt starkt i min barndom. Att min mor hon var småskollärare och så vidare. Va? Och min far hade ett stort byggföretag och så vidare. Och jag har en syster. Men att vi var aldrig liksom upplevde jag älskade för dem vi var, utan vi var älskade för dem vi gjorde. För det vi gjorde liksom. Och då någonstans så försöker man ju liksom göra det omgivningen vill för att bli älskad. Men det är ju liksom ingen äkta kärlek. Det är fantastiskt. För igår mediterade jag och Lina. Det kom upp just det du säger. Det kom upp. Exakt samma tema. Exakt. Och så står du och säger det nu. Utan att ha pratat med Lina. Ja. Allt så kopplas. Liksom, det var menat nästan så här, och det följde av. Ja, det är fantastiskt. Som den här Björn Afzelius, den här konstnären och sångaren, har ni hört talas om honom? Ja. Han hade skrivit många fantastiska texter. Och i en utav texterna som handlar om barnuppfostran, jag kommer inte ihåg vad låten hette, men texten, jag kommer ihåg några meningar i alla fall, att är man duktig belönas man och hyllas, revolterar man mister man allt. Ingen älskar ett barn som inte lyckas. Ingen älskar ett barn som är starkt. Det är liksom en riktigt sån där tung text som vi liksom får präglat i många av oss i vår uppväxt och i vårt samhälle och alltihop det där. Va? Lyckas där, alltså, enligt föräldrarna. Ja. På min mor innan hon dog så sa hon att hon tycker att jag är misslyckad. Ja. Och jag höll inte med. Det var efter hennes förstånd. Vad är lycka för henne? Det har jag förstått sen, men det sårade mig just då. Ja. Men sen hade jag förstått att det var enligt henne. Lycka enligt Ja, men eller hur? Och därför hjälper det inte liksom att klandra sina föräldrar på något sätt heller, för att det de säger och det de gjorde, det är ju liksom utav det operativsystem de har fått ärvt som de använder liksom i sin familj och mot sina barn och så. Va? Jag frågade henne varför hon kritiserar mig. Och istället för att säga du kan och istället för, och hon säger, men det är som min pappa gjorde. Han
kritiserade mig, han slog mig och jag gjorde tvärtom. Så hon trodde att jag skulle göra tvärtom. Om hon säger att jag är misslyckad så skulle jag lyckas till vilket pris som helst. Ja. Bara som Ja. trots. Ja. Ja, men jag är inte så skapt. Nej, Tydligen. eller hur? Nej. Ja, vi missförstår varandra väldigt mycket. Men det är ju viktigt att titta på de här sakerna och inte bara sitta själv och grubbla utan att bolla i en grupp människor liksom, de här Det är så frågorna. vår statsminister sa för ett par dagar sedan att vi ska ta eget ansvar Ja, men det är precis vad det handlar om. på våra liv. Ja, men det är det bara som vi sitter här, det är ju det vi gör liksom. Det är jättefint. Nu vet vi hur vi ska leva. Nu ska ni få en liten övning till. Nu har vi gjort det där. Vad har klockan blivit? Vad är det negativa? Alltså, jag bara gjorde det här bara för att göra det synbart. Att det kan vara både och. Beroende på om du liksom är rädslan som styr de här behoven eller är det kärleken som styr dina. Det kan vara både och. Det kan vara både och. I den negativa situationen det kan vara att man gör någonting och liksom som man tycker inte om. Men att typ man lyckades men ändå man känner inte sig lyckligt inuti. Precis. Och då man känner att nej, det är en vägen som jag har gått men är det verkligen jag? Att det är inte mitt väg och det är mitt liv. Man kan bli arg på sig själv. Ja, men vissa de kanske har levt hela sitt liv och har inte tänkt. Men ibland, det känns typ som alla andra tycker, men han är lyckad, han har bra ekonomi, han är gift. Men kanske personen känner inte sig lyckligt. Även i den relationen och kanske man behöver inte alls den relationen. Men alla omkring tycker att den personen lyckas. Eller hur? Ja. Absolut så. Absolut. Det finns en underbar, jag vet inte om jag skickade det någon gång till dig Lina, kanske något år sedan eller mer. En video på internet från de här TED, ni vet de här mötena de har i Amerika. Och då var det en kvinna där som höll en föreläsning, hon berättade om sitt liv och det var ju liksom helt sorgligt att höra, men hon berättade med sån kraft och hon hittade sån vägledning ur sitt liv och alltihop det där. Och hon berättade hon var uppväxt i en missbrukarfamilj liksom och mamman var prostituerad och pappan var missbrukare och det var bara katastrof. Och sen när hon var vuxen och gifte sig liksom, och hon hade vandrat från relation till relation, en massa relationer och allting hade kraschat liksom i hennes liv. Och hon var ju så söt och fin och underbar människa. Hon hade sån utstrålning och menar på att alltihop det här, en dag då kom jag till den slutpunkten, sa hon, att man kan inte bli lycklig om man inte först gifter sig med sig själv, sa hon. Nu gifter jag med mig själv. Hon sa, jag bestämmer mig att gifta med mig själv och jag ska aldrig överge mig själv. Det är mitt största löfte. Och sen när jag lär mig det, då kan den komma som vill komma eller hända vad det vill. Va? Och det var liksom hjärtskärande nästan att höra. Men ändå den här kraften och styrkan hon hade liksom fått ur det här otroligt svåra livet. Va? Men det finns många också, de är rädda att bli ensamma. Då hittar de snabbt någon partner. Ja, men eller hur? Det blir ensamma, så de är rädda att vara med sig själv. Och det är därför skapar de en partner och sen känner de inte lyckliga ändå i relationer. Det var precis det som hon hade kommit fram till, att det hjälpte inte, sa hon. Jag måste liksom skapa relationen till mig själv. Man ska känna lyckan i sig själv för att leva det med en person som passar dig. Precis. Jag tror jag ska ha bröllop. Ja, men alltså, jag tycker det var så underbart fint, den där kvinnan. Va, liksom. Du ska ha mer jobb. Är det någon som, vad har klockan blivit nu? Det är 3:30 nu. 3:30. Då ska vi ta och runda av lite grann.
Då ska ni få en liten kul övning. Jag ska visa er några saker. Ni saknar ju sista pusselbiten. Eller hur? Och det här som ni ser, det här är en liten skattkista. Så nu kan jag låta den här vandra runt och sen kan du bara öppna utan att låta kompisarna se och sen kan nästa fot bara titta och stäng locket sen och se vad som ligger där. Ja, de här övningarna är inte från från folkhögskolan i Tanzania. Inte när jag jobbar i Sverige, utan att det här föddes, det här med pusslet och det här från när jag jobbade med alla de här skolorna i Tanzania. Och sen har jag utvecklat det liksom sen det, och just det här att jag känner så starkt liksom att ska man ta saker till sig, som jag sa förut, så ska det inte bara åka in och ut genom öronen. Liksom. Det ska sjunka ner i hjärtat, ut i händerna, göra saker. Det är det man kommer ihåg, det man har gjort. Och nu har ni en grej ni ska göra med den här pusselbiten när ni har klippt ut den. Utifrån vad ni själva tycker, eller vet eller känner, om ni känner på djupet inom er själva. Vad är er mest dyrbara egenskap som ni vill dela med världen? Vad är jag bäst på liksom? Om ni tittar ärligt på er själva. Va? Det här är någonting som världen behöver och det här är någonting som jag har och som jag vill dela med världen. Och då skriver ni det. Det kan vara ett ord eller det kan vara flera saker, men någonting. Vad ni känner att det här är min bästa egenskap. Det kan vara en eller det kan vara några. Men det som ni känner att det här verkligen kan jag och vill jag och det här brinner jag för att dela med mig till världen och mina medmänniskor. Skillnaden mellan självförtroende och självkänsla. Jag vet inte har ni funderat på det? Att just självförtroende, det är ju liksom att våga göra saker. Självkänsla är liksom att veta vem är jag innerst inne liksom. Vad jag står för. Ja, och bortom allting. Vad är jag liksom bortom allting? Självkänslan liksom. Vill du börja då? Ja. Och berätta vad du skriver. Ja, jag skrev kärlek. Sen skrev jag att positiv och jag är nästan hela tiden på bra humör. Det är den som man kan dela med andra och göra liksom sådana roliga saker tillsammans. Sen man har en del kunskap och erfarenhet i sitt liv som man kan dela med andra. Och jag är bra på den att ta hand om andra. Och samtidigt motivera och uppmuntra andra. Ibland man kan inte motivera sig själv, men det är jätteenkelt att motivera andra. Så ibland man liksom den personen någon som behöver tror på honom eller på henne, och så man ser att det finns något, då är det lätt för mig, och det är den som jag vill verkligen dela med. Beder från hjärta och meditationer, och det man utforskar hur det ser ut den sidan. Så jag verkligen tycker att sista tiden jag blev mycket duktig på det. Jag gillar den jag med hjälp av Nadia. Så när vi mediterar. Och sen healing. Någonting som jag gillar i hela människor. Jag försöker stå med en fot i den här världen och en fot i tidlösheten, när man säger så.
För liksom en dimension av människan, den är inte beroende av tiden, den är evig liksom. Och det är lite grann som du sa det, att stå med en fot i båda världarna samtidigt. Vi lär oss, när man är i meditationstillstånd, då lär du att befinna dig i den andra dimensionen. Så när du kommer tillbaka, då känns att jag saknar den här tillståndet att vara där. Jag känner mer och mer levande. Kan man säga. Jag kan göra mycket där. Bygga där, skapa där. Man ska landa på jorden också. Precis. Ja, men eller hur? Man lever i två världar. Det måste... Hela tiden på bra humör och det är den som man kan dela med andra och göra liksom sådana roliga saker tillsammans. Sen man har en del kunskap och erfarenhet i sitt liv som man kan dela med andra. Och är bra på den att ta hand om andra. Och samtidigt motivera och uppmuntra andra. Ibland man kan inte motivera sig själv, men det är jätteenkelt att motivera andra. Så ibland man liksom den personen någon som behöver tro på honom eller på henne, och så man ser att det finns något, då är det lätt för mig. Det är den som jag vill